När sångerskan Sofia Källgren insåg att hon inte skulle kunna få barn på naturlig väg så började en kamp som hon delar med många andra kvinnor. Och tuffa behandlingar som nästan kostade henne livet. Jag säger välkommen hit till Sofia Källgren. Hej. Hur står det till? Jo, det står till bra. Hej. Vad fint att vara här. Jag sa det, vi är lite gråa idag. Ja. Ja, det är vi. Men det är bara på utsidan vi är gråa. Ja. Eller hur? Du får smaka lite mat där sen. Det såg så gott. Väldigt gott ut. Sofia, du började drömma om barn redan när du var runt 25. Mm. Började du tänka på att du längtade efter barn. Men sen, vad var det som, sen tog det ett tag innan du ändå... Ja, sen var det ju då att det skulle stämma med relationer. Mm. Att man skulle hitta rätt man som också var sugen på att få barn. Vilket inte alltid kanske var lätt. För vi lever ju i en tid där vi skjuter upp de där besluten. Mm. Därför att vi ska förverkliga oss själva och vi ska kanske nå vissa mål i karriär. Eller, ja, helt enkelt. Vi väntar på att skaffa barn. Ja. Så hur gammal var du när du började aktivt försöka bli gravid? Ja, då skulle jag vilja säga var väl jag... Ja, det var någon gång efter 30 som jag träffade då den relation som är pappa till mina barn nu. Och då försökte vi nog under 2 års tid. Mm. Inte direkt då förstås, utan det var ju, först skulle man ju lära känna varandra och göra hela det här. Mm. Och sen var vi mogna, och när vi då var mogna, då kommer inga barn. Och det dröjer. Jag vet inte, jag hade nog alltid haft en känsla att jag kanske skulle ha svårt att bli gravid. Och jag vet inte egentligen var den kommer ifrån, men det var nog lite... också en rädsla, tror jag. Kanske var därför man ville skaffa barn tidigt. Mm. Att man hade det här inbyggt. Men hur kände du då när du fick beskedet så småningom att du inte skulle kunna få barn på en naturlig väg? Då kände jag att det var dags att ta hjälp. Mm. Och då, tack och lov, att vi har en forskning som har gått framåt på det här området. Och att vi har en Nobelpristagare 2010 som faktiskt fick priset som har hjälpt så oerhört många kvinnor och män att kunna få bli föräldrar. Mm. Så hade det här varit, jag vet inte hur långt tillbaks, men ett antal år tillbaks, då hade ju inte det här funkat. Mm. För då kom vi på utredning. Mm. Var här i Stockholm på Sofia-kliniken. Mm. Och då fick vi reda på att då var vi egentligen liksom det som anses då okej. Okay, vi skulle i princip kunna bli föräldrar för vi hade inga problem. Så, vi behövde inte äggdonation eller spermiedonation eller så. Mm. Så då satte vi in det basala, det man börjar med, insemination. Mm. Ihop med massa hormoner förstås. Var du okej i allt det här? Liksom du ja, hade... men då var man ju så, då var man så målmedveten. Ja, det här ska nu vi kör fixa. Vi det här. Ja. Och jag vet att jag kommer ihåg att när vi klev upp där på Sofiahemmet så kände man så här, ja men det här kommer gå bra, vi är liksom yngst kanske. Ja. Det var vi förmodligen inte alls, utan det var väl bara någon känsla. Vi fick ju ganska snabbt reda på utav läkarna att det var bra att inte vänta. Därför att då var jag 35 och då fick man ju se siffrorna, hur svårt det är då plötsligt. Hur mycket det vänder egentligen efter 30 kanske, men efter 35 är det ju oerhört mycket svårare. Mm. Och då fick vi då hormonbehandlas och det här är egentligen, när man pratar om det nu så känns det väldigt lätt. Mm. För att på andra försöket så fick jag möjlighet då att bli gravid och det resulterade i Rasmus som föddes då. Mm. 9 månader senare. Men allt trick som det innebär att leva ett normalt liv, att hålla upp en karriär. Jag hade en karriär i Kina parallellt som var väldigt på gång. Mm. Så att när jag fick reda på att jag var gravid var jag faktiskt i Kina och spelade in mitt andra kinesiska album. Mm. Men allt tricks med att veta, kan man åka iväg på resa, kan man säga ja till jobb? Eller har jag ägglossning då? Mm. För då måste jag ju vara hemma. Och det här var ett heltidsjobb bara Jag kommer ihåg att jag satt i stadshuset precis innan ett stort uppträdande och insåg att jag hinner inte till Sofiahemmet för att ta ägglossningssprutan. Mm. Utan jag fick sitta, medan Linda Lampenius var uppe och spelade någon låt, så satt jag där som en heroinist liksom, och tog sprutan i magen. Liksom. För det var det enda. Du lärde dig att ta den där själv? Ja, men det gjorde man ju hela tiden. Mm. Så var det. Man levde ju som en...
Ja. Men det var svårigheter uppstod sen när ni skulle få barn två. Ja, sen är det ju så då att jag har ju någon slags, jag har alltid haft någon längtan då efter barn, men också en längtan efter att ha en lite större familj. Mm. Och det kanske är, det vet jag att jag och min man diskuterar ganska mycket om, är det här egoistiskt liksom? Mm. Hur mycket kan vi förvänta oss? Nu ska vi väl vara kanske nöjda med det här, att vi faktiskt fick lov att bli föräldrar. Men jag hade någon oerhörd målmedvetenhet kring det där och ville ha ett syskon. För jag tror att man mår bra utav det. Mm. För jag hade själv stor glädje av min syster. Mm. Så då var det inte så lätt. Det kom inte. Och där gjorde vi några provrörsförsök som inte blev så bra. Som resulterade i att min äggstock sprack hemma hemma i hemmet. Så jag rasade ihop på badrumsgolvet och det var i princip som att bli skottskadad. För att man, det rinner ju då blod ifrån äggstocken. Så det var inte så bra. Det var ett läge... Det var ju fara för ditt liv. Jag kan väl säga så här, nu för tiden är man väl inte det. Mm. Men hade det varit en annan tid, punkt, eller ett annat land, då hade det varit värre. Men i det här fallet så var det ändå att man nästan sa hej då till sin man. Mm. För man var så, man insåg att något hade gått väldigt fel. Och de här riskerna där innebär också då med att starta för sent. Man tror ju att provrörsbefruktning då, det kan man väl köra. Mm. Även om det påverkar den naturligtvis med att stoppa i sig en massa hormoner och så. Men det där var ju en, det var ju något skrämmande, det som hände. Men ni valde ändå, ni tog ändå beslutet att ni skulle försöka. Frågade min man så tror jag inte han tyckte att vi skulle gå vidare efter det. Och det tog ett tag för oss att komma över det här förstås. Men sen bytte jag faktiskt klinik och kände att jag tog Linnékliniken i Uppsala och kände att nu startar jag om. Mm. Om det här nystart, ska bli. Ja, av nystart. Många anledningar. Ja, precis. Mm. Och då på andra försöket ska jag säga så blev det lyckat. Mm. Och vi fick fram ägg som var så bra som man kunde använda dem och det resulterade sen i Selma. Mm. På, hon har legat i frysen en månad. Det är fantastiskt. Var det fint. Om ni inte hade kunnat få barn, hade du kunnat tänkt i adoption? Absolut. Diskuterade ni det? Jag tror att vi gjorde det. Vi bestämde ganska tidigt att det här får liksom inte söndra vår relation, den här kampen. För det vet jag att det kan göra för många. Men ni klarar er relation väldigt bra. Ja, vi gjorde det faktiskt, måste jag säga. Även om som sagt min man kanske ville hindra och så att gå vidare egentligen då när det var de här komplikationerna. Och det var väl mest med anledning att vara rädd om mig, tror jag. Mm. Och rädd om vår familj som vi faktiskt hade. Ja, Sofia, du kommer ju vara kvar med oss den här morgonen. Det finns ju väldigt många frågor runt det här ämnet. Och vi har fått in... Det är väldigt tabubelagt, skulle jag säga. Ja, det är det. Fortfarande. Vi har fått in massor med frågor faktiskt. Och... tack för att du delar med dig av den här berättelsen och du är kvar som sagt och du ska vara med oss och ni har mejlat in frågor och vill ni fortsätta mejla in frågor så kan ni göra det nu till nyhetsmorgon@tv4.se. Frågor till vår fråga söndagpanel, frågor om fertilitet och ofrivillig barnlöshet. Sofia Källgren, läkare vid Fertilitetscentrum i Göteborg, Anna-Karin Lind och psykolog Hanna Benny Karlstedt. Välkomna tillbaka. Tackar. Sofia, du har varit med oss. Du har precis tidigare i programmet berättat om din tuffa resa för att bli gravid. Yeah. Och du är ju inte ensam. Nej, jag delar det här med väldigt många. Jag tror att överraskande många. Börjar man berätta lite grann om det här så märker man att man får sånt gensvar. För så många har varit med om det här och har varit i samma situation. Absolut, och vi har ju fått in jättemycket frågor. Det var svårt att välja bland de här. Men jag börjar med Stina här som undrar. Jag och min sambo har försökt få barn i 2 år. Vi är båda 41 år. Ska vi söka hjälp? Ja, det tycker jag absolut. Det är man så pass gammal. Det har vi pratat. Vi har haft möjlighet att prata lite grann här emellan. Alltså, åldern har jättestor betydelse. Så Stina och man, sök hjälp och gör en utredning. Mm. Att man ska försöka få sina barn i tid. Jätteviktigt. Ja. Vi pratade om... Det där vi pratade om att sexualundervisningen när man växte upp handlar ju mycket om att, dels hur man blir gravid. Men sen också hur man ska skydda sig. Mm. Men väldigt lite, vid den tidpunkten i alla fall, fick man ju reda på att hur kurvorna ser ut för kvinnans fertilitet. Och att man kanske liksom ska försöka...
man, det är så väldigt mycket man ska göra. Mm. Man ska förverkliga sig själv, man ska plugga, man ska resa, man ska hitta rätt partner och så. Och vi 70-talister är... Men börjar kurvan gå ner då? Ja, från 30. Från 30 redan? Ja, redan från 30 och framförallt efter 35. Men börjar man närma sig 40 här så då är tjänsterna inte så jättestora. Mm. Så att gör saker i rätt ordning om man har möjlighet. Ja. Mm. Ja. Vi kan ta nästa fråga. Ja. Ja, flera frågor har ju kommit in på ämnet att vi faktiskt är konstaterat barnlösa och om sorg. Och jag har plockat ut en fråga som är väldigt lik många av dem som kom in från Karin här som säger att hon har vetat om nu i ett halvår att vi är barnlösa. Hon känner sig väldigt förlamad i det här, har jättesvårt att ta sig vidare. Hon beskriver också att hon försöker göra massor med saker för att komma undan det här. Tänka på att de är friska, kan resa, alla de här sakerna. Hon försöker också undvika att umgås för mycket med andra som är gravida för att påminna sig för mycket och så. Och ändå så säger hon här att hon kan inte ta sig ur någon sorts stelt tillstånd som många beskriver i den här sorgen som blir väldigt förlamande. Och hon frågar vad hon ska göra. Ja. Det korta svaret på det är att jag tror att Karin och många som känner igen sig i det här ska göra tvärtom. Alltså att inte försöka göra allt för att ta sig undan den här sorgen. Mm. Därför att så fort vi försöker trycka bort känslor som finns där och som faktiskt är relevanta och logiska att de finns också. Försöka trycka bort dem så kommer de tillbaka hela tiden. Fortare. Ja. Så det handlar snarare om hur svårt det än kan vara. Men att möta sorgen istället, att acceptera att man får ha de känslorna. Då kommer intensiteten så småningom sjunka undan. Mm. Men tror inte du att det har att göra med att det är så hemlighetsstämplat? Alltså, så många kvinnor, framförallt det. Kvinnor men även män, går och håller det här hemligt. Ja. Det är som att ha en affär vid sidan av, ska jag säga. Finns det någon sorts skam runt det? Massor. Ja, men det gör det. Det hör jag ofta. Att det finns skuld och skam och hur man ska och bör leva sitt liv. Och som förra frågan relaterar det också att vi först ska ha utbildningar, erfarenhet och självförverkligande. Precis. Naturligtvis är det lite grann en klassfråga också. Hur vi beter oss och vad vi ska uppnå i livet. Men att det blir svårt sen med det där galna planerandet och att vi ska leva vårt liv på rätt sätt. Gärna samtidigt. Så det man behöver vara i här man måste våga prata mer om det här. Och därför är det ju så viktigt till exempel att du som är en offentlig person faktiskt går ut och berättar att det här har varit tufft. Men tänk på en arbetsplats. Vad mycket du gör när du gör en sån. Om man vet, man delar det här med flera som kan lägga hand på axeln och säga att okej, jag vet att du måste snart gå och ta lite blodprov här. Men istället för, gud vad du springer till tandläkaren. Ja, alla de här lögnerna som pågår. Ja. Och där har vi i vården också en uppgift att faktiskt stötta. Att man ska orka. Man ska, och sen, som vi också pratade om lite grann, att även om man inte lyckas med en behandling eller en utredning så är det också vår uppgift att hjälpa till att det ändå blir bra. För även om man kanske inte får barn så kan man ha ett bra liv ändå. Det handlar många frågor. Vi ta någon mer fråga? Jag vill bara för att jag månar om männen. Då skriver Lars så här. Jag och min fru har försökt få barn utan att lyckas. Mina spermier är få men har bra kvalitet. Nu skulle de då göra sitt första IVF-försök men då fanns det inga spermier alls. Har de tagit slut? Vad kan det bero på, undrar Lars. Och då är det så för alla män så varierar antalet spermier och spermakvalitetens mensinuskurva så här. Och är man då, har man normalt prov så är det här, men har man då ett nedsatt prov så görs det mer eller mindre spermier. Ibland kanske det inte kommer ut några spermier i ejakulatet. Men jag vill säga till Lars att det kan vara bättre nästa gång och man kan faktiskt gå in i testikeln och leta efter spermier en sån här gång. Så att det behöver inte vara kört för dem. Nej. Bra. Ja, ta någon mer fråga. Ja, jag har också en fråga från en man här som säger att vi kan inte få barn och min fru mår fruktansvärt dåligt. Jag tror att hon är deprimerad. Till saken hör här att jag också är väldigt ledsen, beskriver den här mannen. Men han tycker inte att det riktigt får plats, att han inte har rätt att vara lika ledsen. Nej, jag förstår. Och så där är det ju på något sätt att det blir väldigt mycket fokus på kvinnan. Det är kvinnans kropp och det är massa ingrepp i kvinnan som naturligtvis är väldigt, väldigt jobbiga. Men för män som står bredvid är det också en maktlöshet och svårt. Och det vet jag att man har sett också. Jag läste någon artikel om det, forskning. Alltså att kvinnan sörjer väldigt mycket själva barnlösheten eller den här extremt jobbiga processen.
mannen sörjer också den extremt jobbiga processen, och det tror jag gäller också i homosexuella relationer där kvinnan också, partnern också är en kvinna men har den här utanför rollen. Mm. Men där man beter sig på ett annorlunda sätt, man försöker se till att man inte ska träffa familjer som är gravida. Man försöker pyssla runt omkring och gör ett arbete runt det där som oftast inte syns på något sätt. Och att det är lätt att glömma bort att det är svårt och sorgligt och en sån process för båda två. Mm. Så det kanske är viktigt att komma ihåg det. Viktigt att kommunicera där i relationen också. Mm. Ja. Jag tänkte, det är några som har reagerat på att vi pratar om par idag. Mm. Det finns ju även singelkvinnor och singelmän, men kanske framförallt singelkvinnor som vi pratar så mycket om, som också har en barnlängtan. Mm. Och där många idag åker kanske till Danmark eller så. Och det, att vi inte tar upp det här idag, det är ju kanske lite grann för att det är också lite fokus på dig, Sofia. Men det kommer ju med största sannolikhet att bli tillåtet i Sverige från och med nästa år för singelkvinnor att få insemination. Och det är ju verkligen... Det är ett ämne som vi definitivt måste återkomma till. Det måste till. Återkomma till, det absolut. Också. Absolut. Det är ett viktigt, steg. Ett viktigt ämne. Ja. Det är en otrolig diskriminering att ensamstående inte har samma möjligheter när det... Ja, men många andra som skiljer sig eller har en ensamstående förälder som har blivit gravida på andra sätt. Det blir väldigt konstigt att exkludera människor i det här. Ja. Vi hinner nog med någon fråga till. Då är det en orolig mamma till en 39-årig dotter. Och det pratade vi också om, att det här är ju inte bara kanske parets kris eller kvinnans eller mannens kris. Mm. Det är också den potentiella mormoderns eller farfars kris. Och den här mamman, hon undrar, hennes 39-åriga dotter har haft 2 missfall. Mm. Hon har fått reda på att hon måste ha 3 missfall innan hon får någon utredning. Mm. Stämmer det, undrar den här då. Vi får ta ett snabbt svar, kort svar där. Då det stämmer, men jag vill säga att hon har större chans att det går bra nästa gång, även om hon har fått 2 missfall. Mm. Jättebra. Tusen tack. Tack, det finns många frågor, men tusen tack för era svar, och tack alla ni också där hemma som har skickat in frågor till oss den här morgonen.